Robin Bengtsson om att få skäll av Sigrid Bernson måste bli bättre. Robin Bengtsson och Sigrid Bernson fann varandra när de deltog i Let's Dance 2019. Nu berättar Robin vad han tycker om att bli kallad för influencer och de gånger han får skäll av Sigrid. Sigrid Bernson, 34, och Robin Bengtsson, 33, fann varandra i Let's Dance 2019. De dansade tillsammans i programmet och bekräftade sedan under julen samma år att de är ett par. 3 år senare kunde de välkomna parets första gemensamma barn. I september 2022 föddes sonen Viggo. Tillökningen gjorde även att Robins son Ville, som han har tillsammans med exflickvännen Emma Hallbygård, till storebror. Robin Bengtssons ärliga ord om att få skäll av Sigrid Bernson. Både Robin och Sigrid är stora på sociala medier, men för Robins del tar det emot att bli kallad för influencer. När han gästar podcasten Hitfabriken berättar han varför det bär emot och varför han ibland får skäll av Sigrid. Det bär ju emot, men lite kanske. Alltså ordet influencer har jag lite svårt för, jag vet inte, jag tycker att det fått en ganska negativ klang, men egentligen rakt översatt är det ju en person som influerar andra, det borde man tycka är en bra grej, men jag tycker ändå att det klingar lite negativt, säger Robin i podcasten. Robin medger även i Hitfabriken att Sigrid är en bättre influencer än honom själv, då han lätt glömmer bort att dokumentera de saker som han hittar på. Jag får ju så mycket skäll av Sigge, nu har du varit och gjort det här, det var smockat med folk, och du har inte lagt upp någonting. Då känner jag bara nej, jag glömde bort det. Och det är jag sjukt dålig på och måste bli bättre, säger Robin. Robin Bengtsson om att bli ett kärlekspar i Let's Dance. Att många av deltagarna i Let's Dance finner kärleken och därefter blir ett par är inte ovanligt. När Robin gästar podcasten Hitfabriken får han frågan av journalisten och poddaren Fredrik Rallstrand varför det så ofta uppstår kärlek i programmet. Det är väl egentligen inte så svårt att tänka sig. Man umgås 7 dagar i veckan i flera månader och man får dels vara med om anspänningarna som livesändningarna innebär, men också att gå till en replokal och vara där svettig, trött och grinig. Man får se alla sidor av en person inom loppet av en månad och umgås sjukt många timmar, säger Robin och fortsätter. I vårat fall kände jag efter en månad att nu har vi hängt i 7 dagar och vi har repat dans i 5 timmar och så hade man ändå lust att ringa varandra på kvällen när man kom hem och snacka skit. Men i Robins och Sigrids fall var det inte i själva dansandet som det uppstod gnistor mellan paret. Det enda man hade i huvudet var, slow, quick, quick, slow, quick, quick. Man hann inte tänka några sexuella tankar när man dansar, inte jag i alla fall, men jag kan inte tala för alla andra. Det är mer att man kommer varandra nära.